Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Pontus, dags för ytterligare ett möte mot Rögle. Hur går tankarna inför kvällens match? Nej, vi vill ha revansch såklart på föregående match. Där vi tycker vi börjar matchen bra och sen gör vi två mindre bra perioder. Men det gäller att studsa tillbaka. Hur går det ändå att behålla självförtroendet när man ändå spelar bra men får målen mot sig? Nej, men det är som sagt... Det är bara släppa det och försöka jobba på våra grunder och allting sånt. Det är det som ska föra oss till segrar. Det här med att man möter samma lag tätt in på varandra, precis som under ett slutspel, hur blir det? Det är så det ska vara, tycker jag. Som sagt, det är, som du säger, det är så ett slutspel och det är bara att börja vänja sig. Och du fick göra ett snyggt mål också? Ja, snyggt vet jag inte, men Tyrvärn gör det bra framför mål och det är han som gör så att det blir mål, så all eloge till han. Samtidigt som du ändå får den mot kassen, kanske vi kunde ha tagit lite fler avslut senast? Ja, det är svårt att säga när man är inne i det, men ja, det är möjligt. Det är där målen görs, så vi får göra det idag. Det här blir första hemmamatchen efter det att publikrestriktionerna har släppt. Det blir fullsatt. Vad har du för förväntningar? Nej, alltså att det kommer bli riktigt magiskt och ha en fullsatt Coop Norrbotten Arena igen. Så det ska bara bli kul och hoppas på det bästa stödet vi kan få.